Svensson Per-Olof avled för en halvtimme sedan. Nu är det mord. Alla tre har pekat ut Gaut. Jag kan inte hjälpa dig! Vad gjorde han som gör att du riskerar din frihet? Eftersom inget vittne pekar ut Gaut så kan jag inte hålla om dig. Leo Gaut har tagit sig till akuten. Anmält dig för misshandel. Slog med full kraft. Vad snackar du för skit? Jag vet vad du går för. Men du vet inte vem jag är. Från minut så sköt jag mitt eget försvar. Får jag informera dig om Johan Falk, hur är det? Du är den enda som kan fria mig. Jag kommer att sätta åt dig. Då suga! Blöta!